Hej, naprapat Fredrik Jensen här från Ryggledskliniken. Jag tänkte visa dig en snabb övning som är väldigt bra att göra när man har drabbats av nackspärr. Vi kommer simulera att du har ont i nacken när du vrider till höger. Vänster kommer vara ganska fritt, men det kan också vara så att man har väldigt ont när man vrider till vänster. Övningen ser likadan ut. Det första vi gör det är att ta reda på hur långt vi kommer innan det är ont. Det är vår liksom begränsning. Dit ska vi gå när vi roterar, men inte längre. Likadant åt andra hållet. Vi går så långt vi kan utan att det gör ont. Det får göra pyttelite ont, men det får inte göra jättemycket ont. För hjärnan är det väldigt viktigt att den kan känna att det finns rörelse i kroppen. Att vi har en bra rörelse. När det finns rörelse kommer kroppen också slappna av och låta musklerna fungera som vanligt. Och det är det vi ska göra i denna övning. Helst ska man ligga ner. Det går att sitta upp som jag gör nu. Jag sitter upp av en praktiska själv för att kunna visa det här. Och det går att sitta upp, men det kräver mer kroppshållning att man kan hålla sig upprätt, sitta rakt, inte sitta som en påse nötter. Utan sitter upprätt. Jag går så långt jag kan. Oh, där gör det ont, sen vill jag inte gå längre. Sätter jag handen som motstånd. Pressar åt det hållet mot handen. Pressar ungefär 10 sekunder, slappna av sakta, går åt andra hållet. Går så långt jag kan till jag känner att där gör det lagom ont. Sätter upp den andra handen. Pressar emot i det läget i 10 sekunder. Och slappna av. Behöver inte pressa jättehårt, bara det blir lite spänning. Repetera. Pressar emot. Och denna omgång försöker gå lite längre om det går. Kan jag komma lite längre i rotationen så är det bra. Kan jag inte av det, väntar jag till nästa repetition. Pressar emot och slappnar av och går åt andra hållet. Pressar emot och slappnar. Så här håller jag på. Jag har gjort ungefär 20 gånger på varje håll. Det finns också ett alternativ man kan prova. Det är att när man sätter, där gör det jätteont. Pressa mot handen och samtidigt håll emot med handen, men ändå släpp efter på rörelsen och se hur långt ut du kan komma när du vrider huvudet åt sidan. Håll även emot och pressa emot hela vägen tillbaka till mitten. Repetera åt andra hållet. Så pressa mot handen. Håll ett motstånd hela vägen fram och tillbaka. Och det kan man också göra 20 gånger. Nu har du fått två övningar du kan använda dem. Du bör göra dem helst en gång i timmen. Tack för att du lyssnade.